måste kolla på klockan, jag är hemskt ledsen för er. Jag hinner en snabbis. Nej, kortis. Nej. Vad vill ni höra? Jag tar vad som helst. Bananerna, men den har jag redan spelat. En gång till. Jag kan dra in den i ett medley då. Jag tänkte köra alla mina hits, fast jag har ju inga. Men okej, jag har ett förslag. Är det någon som kommer ihåg den här? Fan, jag bor ute i en baja. Maja, ja, jag bor ute i en baja. Maja, ja, det är lite svårt att haja. Haja, att jag bor ute i en baja. Maja, men jag trivs riktigt bra. För här finns allt jag vill ha. Mitt hus är ganska litet. Man kan säga att det är skitet. Men det har väggar och ett tak. Ett jätteroligt hak. Och har du tur så står du rakt. Mitt i huset finns ett lock. Öppna det, du får en chock. Jag säger inte vad det är. Det luktar i gelé. Men man vänjer sig med det. Gäddhäng, kom igen. Ni sjunger den åt mig. Och en refräng på en låt som ingen här förutom Elin då har hört någon gång. Den är helt värdelös, men ni måste höra den en gång. Den kommer på skiva i vår, tror jag, Magnus, va? Ja. Ja, vi kör det. Okej, den går så här. Jag står på scen igen. Drar gamla trötta skämt som ingen riktigt skrattar åt. Men vad bryr jag mig om det? När det enda jag vill se är den runda lilla goa fläck. Så armar upp och sträck. Publiken, hey! Upp med händerna på scen. Ni har ansett, hey! Oh, oh, hey, oh. Och publiken, hey! Upp med händerna på scen. Ni har ansett, hey! Oh, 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 hey, oh. Och har ni bara lite svett i stjärten, så är det helt okej. Tack och förlåt. Vänner, är det någon som vill ha den här märkliga musiken på skiva? Så står Magnus där. Han är faktiskt jättetrevlig för att vara stockholmare. Och sen är det så här att 19.00 kommer jag stå där med mina smurfkläder och tantfrisyr. För då har vi teknisk tävling. Missa inte det. Så vi syns där borta. Tack så hemskt mycket. Hej då! Oh, my God.